Punkt 11. Debatt om justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna, svar på interpellation 439 av Mattias Vepsä, Socialdemokraterna, brist på poliser i Stockholm. Och ordet går inledningsvis till justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna. Varsågod. Herr talman! Mattias Vepsä har frågat mig när jag och regeringen avser att presentera en handlingsplan för att säkerställa fler poliser i Stockholm. För att trycka tillbaka den grova brottsligheten och återupprätta tryggheten i samhället så måste antalet poliser och den lokala polisiära närvaron öka. Sedan regeringsskiftet 2022 så har antalet poliser blivit närmare 3 200 fler. Det kan jämföras med de cirka 2 000 som blev resultatet under 8 år med Socialdemokraterna i regeringsställning. Under den första mandatperioden, alltså under föregående styre, så talar vi rent av om minussiffror. Idag så har Sverige den högsta polistäthet som uppmätts i vårt land i modern tid. Och Polismyndigheten ska fortsätta växa mot målet att polistätheten minst ska motsvara genomsnittet i EU. För att nå dit så har regeringen satsat stora resurser på tillväxten och sett till att polisens anslag har ökat markant för att klara den delen av uppdraget. Vi bygger ut polisutbildningen, vi stärker de ekonomiska villkoren under utbildningen. Polisaspiranter har fått höjda löner under utbildningen och nyligen så la vi skarpa förslag för att möjliggöra en betald polisutbildning och vi la dem alltså då på riksdagens bord. Det handlar om att göra polisutbildningen mer attraktiv men också om att öka antalet som fullföljer utbildningen och stannar kvar i yrket under en längre tid. Polisregion Stockholm rymmer en stor del av befolkningen och regionen har flera utsatta områden och också under lång tid varit utsatt och drabbad av det grova hänsynslösa gängvåldet. Det är därför mycket glädjande att fler nu vill bli och arbeta som poliser i Stockholm. För första gången på 10 år så ökar antalet poliser i polisregion Stockholm rejält. Sedan regeringsskiftet så har Stockholm blivit 628 fler poliser. 628 fler. Det kan jämföras med utvecklingen under perioden 2015-2022 då Socialdemokraterna styrde, då utvecklingen istället var negativ och det blev cirka 130 färre poliser i regionen. 130 färre poliser i regionen. Nu fylls också utbildningsplatserna i högre grad än tidigare och det höga utflödet av poliser från regionen har minskat. Samtidigt är det förstås viktigt att ha ansvarsfördelningen i åtanke. Det är Polismyndigheten som ansvarar för sin interna organisation, resursfördelning och bemanning mellan regioner och verksamheter. Regeringens roll är att sätta upp mål, följa upp resultat och skapa goda förutsättningar för myndigheten att utföra sitt uppdrag. Och mot den bakgrunden så vill jag gärna lyfta fram flera åtgärder som redan pågår och i vissa fall har förstärkts med särskild betydelse just för Polisregion Stockholm. Regeringen har genom regleringsbrev och andra styrsignaler ett tydligt fokus på att öka den lokala närvaron av poliser och på att en större del av tillväxten ska ske nära medborgarna. Rikspolischefen har också tydliggjort att den fortsatta tillväxten av poliser i huvudsak ska ske lokalt och i yttre tjänst. 85% närmare bestämt av nya poliserna går rakt ut blåklädda i yttre tjänst nära medborgarna, inte minst i Stockholm. Polisregion Stockholm har för sin del vidtagit särskilda åtgärder för att öka attraktionskraften och minska trösklarna för att arbeta här i regionen. Det handlar bland annat om ekonomiska incitament, alltså särskilda lönetillägg, riktade rekryteringsinsatser och åtgärder för att hantera den välkända bostadsproblematiken. Allt som länge har varit en viktig faktor för regionens låga polistillväxt. Regeringen följer det här arbetet väldigt noga och vi gör det i dialog med Polismyndigheten. Mattias Vepsä frågar när regeringen avser att presentera en handlingsplan för att säkerställa fler poliser i Stockholm. Där kan jag vara tydlig. Arbetet för att stärka polisens närvaro i Stockholm pågår redan. Är en integrerad del av regeringens samlade styrning av Polismyndigheten. Det handlar om långsiktiga uthålliga åtgärder snarare än om en enskild plan eller ett enskilt beslut. Och allt detta för att få fler poliser som kan jobba nära medborgarna såväl i Stockholm som i övriga delar av landet. Allt så att Sverige ska bli tryggare, friare och mer rättvist land att leva i. Tack. Tack så mycket. Till debatten har även Martin Westmont, Sverigedemokraterna, anmält sig. Nu går ordet till interpellanten Mattias Vepsä, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack herr talman för ordet och tack justitieministern för ett i några delar bra svar, och i andra delar så tycker jag väl att vi fortsatt skulle behöva just det jag efterfrågar, en handlingsplan för fler poliser i Stockholm. Och bakgrunden är att Brå, som har utvärderat polistillväxten under många år, har pekat just på att vi har ett problem med tillväxten i Stockholm. I svaret som vi precis har fått ta del av så framställs det som att den tidigare regeringen inte gjorde någonting. Och så brukar det låta när man debatterar med justitieministern eller andra företrädare för tidigare regeringen, att år 0 var 2022 och då stod världen i brand och så kom det in ett antal vita riddare i regeringskansliet och har minsann gjort allt och lite därtill för att vända utvecklingen. Jag tror att väldigt många människor runt omkring i Sverige ser att mer borde ha gjorts för att vända utvecklingen i vårt land. Vi har fortsatt stora problem med gängkriminaliteten. Regeringens blinda fläck att bryta rekryteringen lämnar ju minst sagt mycket att önska. Man har sparat in på skola, på socialtjänst, på fritidsaktiviteter, vanliga familjer. Man har ökat arbetslösheten. Och det den här debatten handlar om är att man inte har gjort tillräckligt för att säkerställa polisens möjligheter att jobba effektivt i Stockholm, som är en stor region. 1/4 av Sveriges befolkning bor i vår region. Jag vill bara säga något kort innan jag ställer en följdfråga här, för jag upplever att ministern låter ganska nöjd med de här senaste 4 åren. Gott så. Jag vill också säga då initialt här i den här debatten, hur vore det att titta på sin egen roll för den situation som vi nu har? Därför att när regeringen Reinfeldt lämnade 2014 så lämnade man ju ett läge i polisen där man hade den lägsta intaget till polisutbildningen under hela 2000-talet. Moderata regeringen Reinfeldt hade till och med periodvis nollat antagningen till polisutbildningen i Stockholmsregionen. Hur vore det om man någonstans i regeringskansliet funderade på vad det innebar för Stockholm och för möjligheten att utveckla polismyndigheten just i vår huvudstad med de särskilda utmaningar som vi ser. Utöver att det är 1/4 som bor här så har vi ungefär hälften av polisens utsedda, man tappar bort så här ibland, av polisens utsedda eftersatta bostadsområden finns i Stockholm. Vi har stor del av gängkriminaliteten. Trots att det är bra att skjutningarna just nu vänder neråt så är det fortsatt så att det skjuts, och hälften av de skjutningarna sker i vår stad. Under januari 2025 så skedde 15 sprängningar bara i Stockholm på första månaden och fortsätter att sprängas. Vi har stora problem med rekryteringen. Brå, när de tittar på det här, menar ju att det krävs en plan och ett ansvar någonstans för att vi ska komma till rätta med polisbristen. För när man tittar på hur utbyggnaden har skett så har ju alla andra regioner vuxit också i relation till befolkningstillväxt, men inte i Stockholm. Och då tycker jag att det vore lämpligt att ministern ändå lyfter på det locket och den möjligheten som jag efterfrågar, att faktiskt ta det här på allvar. Inte bara följa utvecklingen i dialog med den regionala polisledningen och med polisledningen nationellt, utan jag ställer frågan igen. Kommer ministern att kunna leverera ett svar till stockholmarna om fler poliser? Kommer regeringen att titta på möjligheten att också ta fram en handlingsplan för att lösa polisbristen om 1000 för få poliser i Stockholm? Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Martin Westmont, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, herr talman. Som bosatt i Stockholm så kände jag mig manad att delta i den här debatten. Och interpellanten Mattias Vepsä efterfrågar ju bland annat att fler poliser bör finnas i yttre tjänst i Stockholms kommun, vilket Tidöpartierna arbetar med. Det har justitieministern väldigt tydligt också presenterat i sitt svar. Vi vet ju också vikten av ett gott samarbete mellan polis och ordningspersonal. De kompletterar varandra för att hålla våra gator, tunnelbanor och så vidare
trygga för medborgarna. Så med tanke på denna interpellation om bristen på poliser i Stockholm så skapar det en del frågor, herr talman, med tanke på att samma parti också tar bort trygghetspersonal i Stockholm. Socialdemokraterna styr här i huvudstaden och 2023 minskade partiet antalet trygghetsvakter från 180 stycken till 60 stycken. Det är en helt ofattbar nedskärning som slog direkt på stockholmarnas och besökarnas trygghet i det offentliga rummet. Herr talman, Stockholm har blivit otryggare med Socialdemokraternas politik. Det kan jag själv som boende här i huvudstaden vittna om. Och en fråga till interpellanten är om ledamoten har riktat någon form av kritik mot sitt eget parti som faktiskt är ytterst ansvariga för att Stockholm har blivit otryggare genom att man har minskat antal trygghetsvakter ute i samhället. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tycker ändå att det är rätt modigt av Mattias Vepsä att ta den här debatten och lyfta den här frågan. Vi är ju så att säga överens om att Stockholm behöver ha fler poliser. Problemet är bara det att Socialdemokraternas facit när det gäller tryggheten i Stockholm är ju också en sällsynt dyster historia. Under Socialdemokraternas 8 år vid makten blev det alltså netto inte en enda ny polis i Stockholmsregionen. Inte en enda. Tvärtom minskade ju antalet poliser i Stockholm under de 8 åren med 130 stycken. Minus 130. Det var alltså facit efter 8 år med socialdemokratiskt styre. Nu har Moderaterna och regeringen vänt på det här. För första gången på 10 år så ökar alltså antalet poliser i Stockholmsregionen. Och det är rejält. Sen vi tillträdde 2022 så har det alltså blivit 628 fler poliser i Stockholm, att jämföra med de 130 färre poliser som var resultatet när Socialdemokraterna styrde i hela 8 år. Dessutom är fler poliser på väg in i Stockholmsregionen redan i sommar och planen framåt innebär en fortsatt uthållig tillväxt med fler poliser i yttre tjänst nära medborgarna runt om i kommuner och stadsdelar. Så nationellt levererar alltså Moderaterna och regeringen fler poliser och dessutom många nya effektiva verktyg till polisen. Till exempel de preventiva vistelseförbuden som nu stänger ner öppna drogscener runt om i Stockholm och gör område efter område tryggare och säkrare för medborgarna. Och det här sker då samtidigt som Socialdemokraterna lokalt i Stockholm sparkar ordningsvakter, tar bort kontrollanter i tunnelbanan, drar in busslinjer och underfinansierar socialtjänsten. Så ser alltså läget ut när medborgarna går till valurnorna i höst. Antingen fortsatt fler poliser och ökad trygghet med Moderaterna, eller blir det vänstersväng och mer av den politik som orsakat problemen, orsakat polisbristen, ökat otryggheten med Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Det är onekligen ett avgörande framtidsval och jag ser verkligen fram emot att fortsätta ta den debatten. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Mattias Vepsä, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, herr talman, och tack för de följdfrågor både från Martin Westmont och från justitieministern som jag då kortfattat kan säga så här: hur står det till med tryggheten i Stockholm? Ja, tittar man på trygghetsundersökningarna så går det åt rätt håll. Det är fler som känner sig trygga i sitt bostadsområde. Det är fler som kan gå ut på kvällarna i sina bostadsområden än vad det var för 4 år sedan. Det här tror jag handlar om dels att Socialdemokraterna var med och la om polisutbildningarna och öppnade fler polisutbildningar. Vi löste alltså den situation som Moderaterna lämnade efter sig 2014 med 0 intagna i polisutbildningen i Stockholm till exempel. Så jag tror att vi kan nog räkna in att en del av den utvecklingen handlar om att vi faktiskt får hit fler poliser. Men det handlar också om breda sociala insatser. Nu nämner Gunnar Strömmer en del av lösningen med preventiva vistelseförbud. Ett förslag som utreddes och som vi röstade ja till. Alltså Socialdemokraterna var för preventiva vistelseförbud. Det handlar också om det bredare. Nu brukar det här komma upp då som den stora lösningen och svaret på varför vi har 10 färre öppna narkotikascener i Stockholm de senaste 4 åren. 4 fler under Moderaternas senaste styre. Alltså resultatet 2018 till 2022 var +4. Resultatet 2022 till 2026 är -10. Ja,
Vi kan säga att preventiva vistelseförbud kan vara en del av det, men vi ser ju utvärderingarna att det också är viktigt med breda insatser. Fler fältarbetare, jobba för att missbrukare ska få vård i tid, se till så att skolan tar hand om dem som ska vara i skolan, se till så att familjer har intensiv familjeterapi, att vi har jobbat med punktmarkering, vi går före i Stockholm. Jag tror att det här handlar om en bredare lösning än att bara titta på ett antal områden, eller kanske ett område av de här 10 där man då haft, som jag har förstått det, preventiva vistelseförbud. Vi vill göra mer. Vi vänder oss emot den politik som man för nationellt. Bara i år så innebar ju regeringens underinvestering i statsbidrag minus 300 miljoner kronor för Stockholm. Samtidigt så löser man inte polisbristen och ställer sig frågande till att vi då satsar i det här läget på fler vuxna i skolan, på fler socialsekreterare för att vara ute på gator och torg. Vi jobbar brett med trygghetsinvesteringar i våra stadsdelar som de facto ger en positiv utveckling. Min fråga blir omvänt. Kommer Moderaternas politik att ligga fast? Kommer ni att fortsätta svälta kommuner och regioner genom försämrade statsbidrag och samtidigt lokalt avfärda de investeringar vi gör, inte lösa polisbristen, säga att vi ska anställa trygghetsvakter? Och då står ju frågan, var någonstans tas den finansieringen? Vill ni fortsätta svälta kommunerna och föra över de kostnaderna på skattebetalarna lokalt när ni sänker skatten för de allra rikaste nationellt? Det här är ju en inkonsekvent politik som har ett enda syfte, och det är ju att de som har det väldigt gott ställt ska få det ännu bättre ställt. Och då blir det ju svårt för kommunerna att hantera det här uppdraget. Men vi gör vad vi kan, trots en moderat finansminister, trots Sverigedemokraternas röstande i kammaren, så gör vi vad vi kan och det ger effekt. Men vi är långt ifrån klara. Det vi önskar är ett gemensamt ansvarstagande där staten tar sitt ansvar för polistillväxten och kommunerna kan ta sitt ansvar för att öka tryggheten lokalt i skolan, i socialtjänsten, på gator och torg genom att man gör trygghetsinvesteringar. Och det är det som vi efterfrågar. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Martin Westmont, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, tack justitieministern och ledamot Vepsä för dina svar. Även om jag kan känna att ord väger väldigt lätt när vi ändå ser att Stockholm trygghetsmässigt försämras, och det är alltså en kommun där Socialdemokraterna styr. Det här är ju en väldigt viktig fråga och det är enormt viktigt att vi har breda samarbeten för att kunna ta itu med de här problemen vi ser med en växande otrygghet i samhället. Och jag skulle vilja läsa upp ett citat och det lyder så här: vi har tappat deras ögon och öron och möjlighet att ingripa nattetid. Vi märker också av deras nedskärningar under dagtid, då det är färre patruller och mindre närvaro. Slutcitat. Och det här är alltså ett citat och en beskrivning från verkligheten från en person som själv arbetar med polisfrågor här i Stockholm. Han beskriver hur samarbetet mellan polisen och trygghetsvakter har försämrats sedan den rödgröna majoriteten tog över styret i Stockholm. I Stockholm, där Socialdemokraterna styr, så ser vi att man lånar enorma belopp, höjer skatter för kommuninvånarna och otryggheten breder ut sig. Detta är realiteten med Socialdemokraternas politik. Och det är viktigt att ta med sig. Låter vi Socialdemokraterna få makten över Sverige, ja då kommer Sverige gå samma väg som vår huvudstad. Det vill säga en plats där fler och fler invånare känner sig otrygga, inte minst i sitt eget bostadsområde. Tack för ordet. Tack så mycket. Då går ordet till justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna. Varsågod. Tack herr talman. Ja, men det är ju så att staten tar ju nu äntligen sitt ansvar med en regering som leds av Moderaterna. På drygt 3 år så har vi alltså fått fram 628 fler poliser till Stockholm. Att jämföra med de 130 färre poliser det blev i Stockholm med Socialdemokraterna styrde under 8 år. Så jag tar gärna en diskussion om det nationella ansvarstagande för antalet poliser i Stockholm och ställer gärna
Vårt sätt att ta ansvar för den frågan under de år som vi har styrt, med alltså 638 eller 628 fler poliser under våra dryga 3 år mot de 130 färre poliser i Stockholmsregionen under de 8 år som Socialdemokraterna styrde. Så det är en utmärkt diskussion att ta om statligt nationellt ansvarstagande. Vi tar alltså i högsta grad vår del av det. Vi ser också till att polisen, inte minst i Stockholm, får nya effektiva verktyg. Jag vill inte överspela handen med de preventiva vistelseförbuden, men jag tänker heller inte köpa Mattias Vepses nedspelande av betydelsen av just det verktyget som har levererats från den nationella nivån att användas lokalt. Polisen, inte minst Farsta, Botkyrka, har varit otroligt offensiva med det här. Därför ser vi till exempel att en stadsdel som Rågsved är tryggare på kanske än på decennier. Tack vare att man med effektiva verktyg har kunnat, och fler poliser på plats har kunnat flytta bort farliga personer, och därmed har medborgarna, näringsidkarna, civilsamhället tagit tillbaka sitt område. Och det går inte att tänka sig den snabba utvecklingen utan de preventiva vistelseförbuden. Eller när vi åker till Fittja centrum så upplever vi samma sak. Där vittnar folk om att det inte varit så tryggt på kanske 20 år, säger polisen. Och man pekar entydigt på de preventiva vistelseförbuden. Så vi gläds åt att tryggheten ökar för medborgarna i Stockholm. Men det går alltså inte att komma runt att en stor del av det handlar om att det äntligen blir fler poliser i Stockholm i yttre tjänst, nära medborgarna, som kan arbeta preventivt och brottsförebyggande och som dessutom har fått verktyg som äntligen biter på den problematik som har gjort så många stockholmare otrygga under så väldigt lång tid. Den andra frågan när det gäller nationellt ansvarstagande får väl då gälla, ska vi säga, kommunernas förutsättningar att ekonomiskt hantera trygghetsfrågorna. Där kan man väl ändå säga att det Socialdemokraterna lämnade efter sig var en inflation på 10% som verkligen gjorde att kommunerna blev fattigare. Varje krona blev så att säga mindre värd för varje minut, för varje timme, för varje dag, för varje vecka, för varje månad som gick. Att vi nu är tillbaka på inflationsnivåer under 2%, det är ju den absolut bästa present som den nationella nivån kan ge till kommunerna. För det betyder ju att skatteintäkternas värde inte urholkas utan att de tvärtom realt nu ökar. Sen får man också jämföra Stockholm med andra delar av landet. Stockholmsregionen är ju trots allt en av, så att säga, Sveriges rikaste regioner sett till exempel till skattebetalarnas bärkraft. Men det är alltså i Stockholm som man höjer skatten, inte för de rika utan för busschauffören, vårdbiträdet, grundskoleläraren, samtidigt som man lånar 1 miljon i timmen. Det är så hisnande som man måste dubbelkolla den uppgiften varje gång, så att säga. En enorm, så att säga, belåning av liksom framtida generationer i Stockholm. Så detta samtidigt då som man uppenbarligen då sparkar hälften av ordningsvakterna. Och man kan naturligtvis säga att det finns andra sätt att jobba med trygghet. Det är klart att det gör det. Och det finns väldigt många andra viktiga insatser att göra. Men det är klart att när man lokalt sparkar ordningsvakter, då måste alltså polisen kompensera för det genom att på Södermalm anställa egna ordningsvakter. Därför att man behöver ett bredare raster när man jobbar med tryggheten lokalt. Så sammantaget får man nu ändå säga att den nationella nivån tar äntligen ansvar för Stockholm på ett helt annat sätt än vad som gjordes tidigare. Medan dessvärre den lokala nivån i allt för många fall undergräver möjligheten att arbeta effektivt mot otryggheten och brottsligheten. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Mattias Vepse, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Och tack för det svaret. Vi får väl se hur väl de här orden åldras. Det beror väl lite grann på hur Trump agerar i Mellanöstern. Om regeringen lämnar, hur många procents inflation regeringen lämnar efter sig. Jag tänker att det världsekonomiska läget spelar in ganska väl på detta. Och när det kommer till lånesumman så vill jag bara uppmuntra ministern att kanske faktagranska just det påståendet en gång ytterligare. Därför det råder delade meningar om det där påståendet. Alltså, ett svar då till Martin Westmont är väl att vi hade haft då i runda slängar 2000 fler ögon att spana med om vi hade löst polisbristen på 1000. För var och en har ju 2 ögon. Så att jag tänker att fler poliser är väl lösningen på att lösa brottslighet. Vi tänker att det är en polisiär uppgift att hålla ordning på gator och torg, att bryta rekryteringen till gängen, att komma åt den ekonomiska brottsligheten, att knäcka det fusk som pågår till exempel i byggbranschen, att jobba brett för att komma åt arbetslivskriminaliteten. Det kommer inte ordningsvakter att lösa. Ordningsvakter har ett jätteviktigt ansvar
i en viss plats på en viss torg till exempel. Det är ingenting som vi säger nej till. Men ska vi långsiktigt rycka upp kriminaliteten med dess rötter, då krävs det mer av det vi gör. Att vi investerar i lokalsamhällen, att vi kan få en förköpslag för att få bort skumraskfastighetsägare, centrumägare som är oseriösa. Att vi jobbar för att bryta missbruk, att vi knäcker rekryteringen till gängen på riktigt. Och då krävs investeringar i skola, socialtjänst och polis. Det vi efterfrågar är en regering som slutar sänka skatten för de rikaste nationellt, för över kostnader lokalt, och samtidigt vill man ju straffbelägga kommuner som gör sitt ansvar med straffavgifter om man höjer skatten för att kunna klara välfärdens kärna, skola, socialtjänst, bättre möjligheter för familjer att hindra barnen från att komma in i kriminella gäng. Det är vad den här debatten handlar om. Tack. Tack så mycket. Slutreplik, justitieminister Gunnar Strömmer, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag har ju debatterat med Mattias Vepsä några gånger under de här åren. Det börjar alltid med en fråga som handlar om rättspolitik, men det tar ungefär en halv minut så talar vi om en socialistisk skattepolitik. Det är alltid där vi hamnar så att säga. Det är väldigt lustfyllt när Mattias Vepsä talar om att få höja skatten. Jag uppfattar sällan att det känns plågsamt. Och jag vill bara understryka att bakom den här retoriska återkommande poängen som vi har hört i decennier om att Moderaterna vill sänka skatter för de rika, så döljer sig ju en verklighet där Socialdemokraterna lokalt alltså höjer skatten för de fattiga eller höjer skatten för normalinkomsttagarna. När man höjer skatten lokalt med det lättsinne som präglar socialdemokratins förståelse av den kommunala ekonomin, så betyder det alltså att det är busschauffören och vårdbiträdet och grundskolläraren som får ta smällen. Och det är deras barn som dessutom ska plocka upp notan för den belåning som Socialdemokraterna ägnar sig åt, dessutom på historiskt höga nivåer här i Stockholm. Det ansvarsfulla sättet är väl rimligt i sådana fall att prioritera. Vi får ju dessutom läsa rapporter från socialtjänsten i Skärholm, men dessutom en nära anknytning till den dramatiska skjutningen där ute för en tid sedan med socialsekreterare som säger upp sig, som inte upplever att de får den politiska uppbackning de behöver och så vidare. Den nationella nivån med Moderaterna i regeringskansliet säkerställer nu alltså att vi har vänt ett läge där 8 år med socialdemokratiskt styre innebar 130 färre poliser i Stockholm. Det är facit. Talar väldigt gärna om vikten av att få fler poliser i Stockholm. Men låt oss då komma åt att utgångspunkten var alltså 130 färre poliser efter 8 år med Socialdemokraterna i Rosenbad. Nu kan vi se efter drygt 3 år med en moderatledd regering talar vi alltså om 628 fler poliser i Stockholm. Och det kommer fler redan i sommar och planen och kurvan är mycket entydig. Ännu fler poliser på väg till stockholmarna. Tack så mycket. Därmed var debatten om svaret på interpellation 439 om Mattias Vepsä, Socialdemokraterna, brist på poliser i Stockholm avslutad.